Jag heter Henrik Jönsson och idag vill jag diskutera den svenska självbilden i allmänhet och den svenska exceptionalismen i synnerhet. Om du gillar mina filmer och vill hjälpa mig att fortsätta göra dem så betyder det mycket om du använder något av betalsätten här ute till vänster. De av er som stöttar mig gör mitt fortsatta folkbildningsarbete möjligt och jag vill rikta ett stort tack till er. Om du inte redan gjort det vill jag dessutom uppmana dig att klicka på prenumerationsknappen här nedanför och för att krångla till det ytterligare att även klicka i klockikonen så att YouTube skickar dig en notis varje gång jag släpper en ny film, vilket jag gör varenda lördag morgon klockan 08:00. Idag diskuterar jag självbild, självhävdelse och självbefläckelse i den svenska exceptionalismen. Häng med! Ni är det ljus som lyser upp världen. En stad uppe på ett berg kan inte gömmas. Så säger Matteusevangeliet vers 5:14 i en textrad som parafraserades av bland annat president Ronald Reagan som en metafor för Amerikas betydelse i världen. I've spoken of the shining city all my political life. Detta är ett uttryck för kulturell exceptionalism. Föreställningen att den egna kulturen är unik och moraliskt betydelsefull för hela världen. Det är en populär svensk hobby att göra narr av de storvulna amerikanernas självbild som världens bästa land, från sina pompösa presidenttal till gatuintervjuer med patriotiska medborgare, men den bär också vittnesbörd om en svensk hemmablindhet för en möjligen ändå större inhemsk svensk exceptionalism. Exceptionalism kan sägas vara en underdiagnos till storhetsvansinne och ta sig uttryck i form av en övertro på att de värden och idéer man själv företräder är så överlägsna att alla andra borde anamma dem för sitt eget bästa. Och om de inte gör det så är det antagligen för att de ännu inte förstått eller för att de helt enkelt inte klarar av det. Den svenska exceptionalismen kommer huvudsakligen till uttryck genom moralisk förvissning om den svenska modellens oöverträffade överlägsenhet, där uttryck som att gå före eller att vara exempel och att ha kommit längst är honnörsord. Den svenska exceptionalismen är mer övergripande än specifika sakfrågor och kan istället sägas genomsyra den mylla alla andra frågor spirar ur. För att förstå den svenska exceptionalismen behöver vi gå ända tillbaka till 1600-talet. Så häng på mig i tidsmaskinen nu. Du tronar på minnen från fornstora dagar. Så inleds den svenska nationalsångens andra vers, vilken refererar till den historiska period som vi brukar kalla stormaktstiden. Roten till stormaktsväldets framväxt står att finna i försvaret för den svenska nationens existens. Genom en serie dyra och taktiska manövrar lyckades Gustav II försvara och befästa rikets integritet från angrepp av den polske kungen och storfursten Sigismund. Denna räddning följdes av ett religiöst krig mot katolicismen där tyskar och svenskar ytterst tryckte tillbaka de romerska maktambitionerna och grundade det ämbetsmannavälde som gradvis utvecklades till den moderna välfärdsbyråkratin. Man hade framgångsrikt betvingat ondskans makter och upprättat roten till en modern, suverän högkultur värd att beundra. Förlusten av stormaktsväldet drabbade Sverige mycket hårt och landet var även huvudsakligen ett jordbrukssamhälle i 1900-talets början då många andra europeiska nationer sedan länge redan hade industrialiserats. Aspirationerna om att vara något för mer levde dock kvar med mer eller mindre besvärande konsekvenser. Under 1930-talet bidrog den exceptionalistiska självbilden med stor sannolikhet till att nazismen fick jämförelsevis stort fäste bland svenskarna, som redan sedan 1922 drev världens främsta vetenskapsinstitution för rasbiologisk forskning, det rasbiologiska institutet. Samtidigt fick exceptionalismen en ordentlig törn i och med den roll vi tilldelade oss själva när det andra världskriget väl kom hit. Under parollen “En svensk tiger”
vek vi inte bara ner oss för Tyskland, vi sålde också gladeligen vår järnmalm och vår granit till nazisterna. Djupt ner i den svenska folksjälen vilar vetskapen om att det var undfallenhet och dålig krigsberedskap i kombination med lukrativa affärer med Tredje riket som ledde till den svenska ekonomins guldålder under 1950- och 60-talen. Eftersom Sverige aldrig behövde ockuperas fanns en intakt tillverkningsindustri vars export gick på högvarv när övriga europeiska nationer låg i spillror och efter kriget skulle återuppbyggas. Inom psykoanalysen använder man begreppet bortträngning för att beskriva hur en traumatiserad individ tränger undan ångestframkallande tankar och erfarenheter. Det svenska samarbetet med nazisterna stod efter kriget i allt för stor konflikt med Sveriges exceptionalistiska självbild. Sveriges plötsliga välståndsökning rationaliserades istället till att vara en konsekvens av vårt moraliskt överlägset solidariska socialdemokratiska folkhem. Det rasbiologiska institutet avvecklades och Sverige utvecklade ett intensivt behov av att ta avstånd från rasism och främlingsfientlighet. Inte bara för att dessa gav uttryck för förkastliga ideologier, utan för att de utgjorde oacceptabla påminnelser om det svenska nazitraumat och besudlade den exceptionalistiska självbilden. 2014 års ambition att i ljuset av den dåvarande migrationsvågen beskriva Sverige som en humanitär stormakt är i direkt nedstigande led en ättling till stormaktstiden och förträngningen av Sveriges roll i andra världskriget. Den svenska migrationspolitikens ivriga förkunnelse var ett uttryck för den exceptionalistiska önskan om att vara det ljus som lyser upp världen. Europa bygger inte murar! Processen blir tydligare när man ser hur lättvindigt den för exceptionalismen underordnade sakfrågan byts ut, när självbilden som humanitär stormakt blev omöjlig att upprätthålla. Och Sverige på 45 dagar gick från att stå upp för mänskliga rättigheter till att ta ansvar för Sverige i en halsbrytande manöver där “Refugees welcome” byttes ut mot gränsvakter på Öresundsbron, ömsade exceptionalismen bara skinn. Den brittiske journalisten Andrew Brown kommenterade i sin utmärkta Sverigebok “Fishing in Utopia” från 2008: “It's not that Swedes do not change their minds, but when they do, they all do it at once, like a school of fish.” Svenskar byter åsikt samtidigt, som ett fiskstim. Ambitionen att frälsa all världens folk i egenskap av humanitär stormakt ersattes nästan omedelbart av ambitionen att rädda hela planeten genom att vara en moraliskt radikal klimatmässig föregång. Det hål i den svenska själ man nyss försökt fylla med världens största mottagande av asylsökande per capita försöker man nu fylla med radikala ställningstaganden på det miljöpolitiska området. Men sakfrågan är av mindre betydelse. Det överordnade budskapet är precis som innan berättelsen om Sverige som ett land värt att beundra. Båda dessa exceptionalistiska frågor beskrivs i närmast religiösa termer som en kamp mellan gott och ont. För exceptionalismen tolererar inga nyanser. Kritik mot sakfrågan blir en kritik mot den svenska självbilden och i förlängningen en kritik mot godheten själv. Försök att problematisera frågorna leder inte sällan till karaktärsmord på avsändaren. Som till exempel när dåvarande migrationsminister Tobias Billström 2013 dristade sig att vilja diskutera migrationens omfattning. Och vi kan se att det finns ett utrymme för en diskussion om hur man skulle kunna påverka volymerna av de som kommer till Sverige. Dåvarande statsminister Fredrik Reinfeldt straffade honom offentligt för denna överträdelse och det mediala etablissemanget dömde enhälligt ut honom som rasist. Övriga invändningar misstänkliggjordes och underminerades med allt aggressivare tillmälen och en, som vi har sett, talande benägenhet att ständigt se det svenska rasbiologiskt präglade 1930-talet återvända för en svensk tiger, som bekant. Och detta borde Tobias Billström och andra kritiker veta. På snarlikt sätt sluter man nu upp runt klimatfenomenet Greta Thunberg, där kritik avfärdas som vulgärt empatilös då det riktas mot ett barn
Medan argumentationen för klimatfrågan oproblematiserat tillåts vara diffust generaliserande av exakt samma anledning. Den kommer ju från ett barn. Och på detta vis hoppar den svenska exceptionalismen från isflak till isflak. Ni får mycket gärna se på mig. I en allt desperatare jakt på ideologiska redskap för att kunna tillfredsställa behovet av att beundras. Faran med att på moralisk grund driva frågor utan att låta dem ifrågasättas är att det steg för steg ruinerar landet. Det är nämligen dyrt att hålla verkligheten stången, och även för den som vill vara kung i baren, helg efter helg, väntar ytterst både alkoholism, bortsupen trovärdighet och en allt större skara irriterade fordringsägare. Vill man eftersträva Matteus inledande ideal om att vara det ljus som lyser upp världen bör man även beakta den efterföljande versen 6.1. När ni utövar er rättfärdighet, se då till att ni inte gör det för att människor ska lägga märke till er, för annars har ni ingen lön att vänta från er fader i himmelen. Detta är Sverigebilden. En högfärdens skriande törst på beundran, där vishetens svala brunnsvatten vanärats till att istället bli en fåfänglighetens spegel. Tycker du att verklig kompetens och slagkraft är viktigare än självupptagna ideologiska bländverk? Sprid, dela, prenumerera på min YouTube-kanal. Jag heter Henrik Jönsson och jag betraktar exceptionalism som en exceptionellt fånig idé. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.